och ett. Här står jag på Moderaternas partistämma i Västerås. Och jag räknade just efter att det här är min 7:e partistämma. Och det är hög stämning, det är bra tryck i debatterna. Igår höll Fredrik Reinfeldt ett alldeles strålande tal på temat Sverige som föregångsland. Där han slår an en optimistisk ton om Sveriges möjligheter samtidigt som han pekar på Sveriges problem och utmaningar. Alltså vi moderater ska se samhällsproblemen, men vi ska inte förskräckas av dem. Utan vi ska se att Sverige har möjligheter. Det kommer att bli morgon igen i Sverige efter den här krisen. Vi har goda förutsättningar och nu lägger vi på vår partistämma grunden för den politik som vi vill gå till val på 2010 och vinna svenska folkets förtroende för. Det handlar om en offensiv miljöpolitik, det handlar om en sjukvårdspolitik som ser patienten och sätter patienten i centrum. Det handlar om en företagar- och jobbpolitik som gör det lönsamt att arbeta och mera lönsamt att driva företag. Och det handlar om utbildningspolitik för kunskap och kvalitet i skolan, bland mycket annat. Välkomna till Västerås, välkomna till Moderaternas partistämma. Här har vi kul, här jobbar vi för framtidens idéer.